Ska jag putta på? Nej! Nu får jag putta på. Håll i här då. Den pruttar. Men Ida! Det är inte jag! Va? Kan du inte vänta tills du kommer hem, va? Men det är inte jag. Är det inte? Jo, det är du. Nej! Jo, det är ju bara när du är med mig, det är då det låter. Lyssna nu. Nej, det är inte sant. Det är inte jag. Flytta på det då. Flytta på det då. Sluta så! Men kolla, det var inte jag den här gången. Du. Nej, det är inte jag. Jag vill ha mer fart. Men inte för mycket. Jag vill ha mer fart, men inte för mycket. Mera! Mera! Hoppa på, det är kul! Du tror det? Jag är för gammal för sånt där.